gänget. Så bara, tsk, tsk. Tjena allihop. I den här videon tänkte jag, nu tror ni så här, oh shit, han har precis vaknat. Men det har jag faktiskt inte. Jag är rätt onyvaken, gammalvaken. Eller vad man säger. Så är det. I alla fall, i den här videon tänkte jag göra en... Alltså titeln, eller alltså videon heter kläder. Så ja, jag förklarar om kläder. Och jag tänkte börja med att jag tycker samhället har gått till någonting samhället inte borde bli. Samhället har blivit mycket så här. Alla måste ha jeans. Alla måste ha någon fin piqué på sig och sådär. Själv så gillar jag inte ha såna här och såna, vänta. Såna här kläder, ni såg kanske att jag hade jeans, jag vet inte om ni gjorde det. Men jag gillar inte alls såna här kläder, eller, alltså det är inte så här. I hate it, men alltså jag är ju rätt jättemycket förtjust i mina Adidas-brallor som vissa där hemma kanske vet. Och jag gillar inte att ha fina kläder för jag får panik och det är tajt och det är tajt. Och om det kliar ungefär i knävecket och man har jeans på ett myggbett, då får man problem med mina vänner. Ja, så är det bara. Alltså, krig är dåligt. Men när det kliar i knävecket, då går världen överstyr. Nej, jag skojar. Nej. Fred i världen. Japp. Men jag gillar inte såna här kläder. Och sen, alltså, jag gillar det så, men... Och sen så finns det ju alltså de som är såhär emos och sånt där. Som har såhär svarta och mycket såhär hål i kläderna och sådär. Jag tycker inte alls det är något fel. Alltså det är fint. Jag tycker det är bra att alla gillar olika. Tänk om jag gick runt som en jävla robotvärld och alla hade såhär svart kavaj. Och typ vanliga jeans, säger vi. Och tjejerna hade typ en vit kjol och någon blus. Heter det blus kanske? Ja, något sånt. Ni vet vad jag menar. Men, ja, och sen får ni, där hemma, kommentera där nere. För jag har lite brist på videoidéer. Alltså jag har ju några i lager, eller vad man säger. Men jag har fortfarande lite brist på videoidéer. Och sen får ni kommentera om jag ska göra någonting bättre. Någonting bättre. Men det var typ det i den här videon. Och sen så kan jag göra lite längre videos om ni vill. För att, men vad jag tänker så, jag orkar typ inte sitta så här i 8 minuter och kolla på typ Manfred Erlansson. Om ni vet vem det är. Eller du chips en gola. Nej, men jag orkar inte sitta så här jättelänge. Så jag försöker typ snitta mina videos på 3 till max typ 6-7 minuter. Förutom om det är så här, följ med mig en dag i Thailand. Eller sådär. Då kan det ju bli lite längre, för en dag går ju inte på 7 minuter. Fast man klipper ju lite sådär, fast jag... För det är inte så att jag filmar 12 timmar när jag sover, men ni fattar vad jag menar. Men ja, det var mina åsikter om kläder. Tack så jättemycket till 76 prenumeranter, det har jag nu i alla fall. Och ja, nästa video kommer probably in... Lördag och söndag. Lördag, söndag eller måndag. Det vet jag. Sen var det dåligt där vid tävlingen. Så blev det lite fel. För jag åkte till Värnamo och då hade inte jag möjlighet. För det känns lite fel att sitta när jag kommer till Värnamo. Så bara sitter jag mitt i deras kök och bara, hej mina vänner. Ni förstår vad jag menar. Jag gillar liksom att vara ensam hemma. Så här som i den här filmen. Jag kan göra en egen. Ensam hemma 6. Leon. Vlog. Men ja. Hej då. Hej då. Det är jag som är Leon Vlog.